Så, nu ska vi undersöka. Ja, vi ska kolla lite hur det är Spjutmo kraftverket. De har gjort en fiskväg här. Mm. För 400 miljoner. Ja, det är ju vara skitbra. Jag har hört att det går fiska. Ja, de nämnde alldeles nyss att de har fått över 200 öringar på film. Jaha. Jasså? Ja. Ja, ah, kul. Hoppas vi ser någon idag då. Ja, det hade varit coolt att se live. Ja, de borde ju vandra nu. Ja. Ja. Vad ser vi på? Det är röret, det är ju mynningen för Nerströmsvann. Ja. Och där har du ju själva insteget. Så man simmar in där? Som din vandra uppåt, den simmar ju in i det här insteget. Ja. Och så upp där? Nej, det är de där två luckorna öppna. Ja. Luckorna där. Där? Det är vattnet kommer ut, det här kommer in i vannan. Det är loppvatten vi tillsätter och det är 50 meter. Ja, just. Och där flyger de ut sen? Det är vattnet. Jävlar vad är det? Det är bra fart i röret. Jag tänkte att det var att de skulle lockas, men jag fattade inte hur det där skulle locka. Nej, men det var ju tillräckligt med vatten. Ja, det där är inte nog. Eller, nej. Eller det där är inte. Nej, en kubik räcker inte, utan det var tvungen att vara fem i domen. Och det där är fyra det där, så då blir det fem. Ja. Ett som kommer från trappan och fyra till där. Ja. Ja, det var inte så jävla lätt att veta. Nej. Om det är enkelt att förklara om man kan förklara. Ja. Och då trycker man luft. Nej, det här kommer med gravitationen ner det där. Aha. Alltså, de har ingen pump för det där vattnet, utan det rinner med gravitationen då. Ja. Med en mammutpump. Ja, just det. Det förklarar jag. Ja, det känns logiskt. Snabel. Ja. Egentligen så det är en IP-kamera, så det är en rätt enkel teknik faktiskt. Och så har vi ett hus där med en liten dator. Då. Och så ligger det. Fast vilken trin där nerifrån? Ja, precis. Fisken kommer nerifrån och så går den igenom här. Här får de åka rutschkanet där. Ner den där så blir det upp. Ja, vi har en del andra kameror på andra ställen som är publik. Ja, det är en del går ju till. Ja, precis. Det här är ju Simpsonar då som vann upphandlingen om kamerorna då. Så att nu det är ett finst företag då. Så att de har fått förtroendet och nu håller vi på att jobba med en internetportal. Och den är uppe och den funkar, men liksom fortfarande lite kvalitetsgrejer när vi kan lägga ut den. Då. Men det kommer. Sen hade väl Jan en fråga om utformningen av slitsväggar. Varför är de här böjarna på? Ja, precis. Det här är ju, kallas en dubbelslitsränna det här då. Och den här tekniken, man har ju testat olika, massor med olika, vad ska man säga, säger för att styra vattnet eller bromsa vattnet så att säga. Och gjort många vetenskapliga uppföljningar på det här. Och man har landat i den här typen av utformning där de sticker ut. Och det har med liksom att man håller tillbaka vattnet, man får ner hastigheten på rätt sätt och skapar de bästa, bästa hydrologiska förutsättningarna i varje bassäng. Så det är därför de ser ut. De ser ut likadana i USA och överallt. Liksom, så att det är standard, liksom, kan man säga. Då fortsätter jag fråga då. Jajamän. Jag som inte vet så mycket om projektet. Jag får fråga hela tiden. Om saker som jag inte kan svara på. Så jag frågar dig på en gång. Ja, det är inte det. Det här med den här parkeringshusmodellen som vi har här, att de liksom slingras uppe på varandra. Har du sett det på många andra ställen? Eller är det ganska unikt här?
För uppenbarligen var det så att konsulterna visste ju inte om att man kunde göra så här. Det var ju först när Kristoffer vaknade lite för tidigt den morgon som den idén kom fram då. Mm. Nej, alltså Kristoffer och lösningen är unik kan man säga. Ja, alltså i den storleken så är det ju, jag känner inte till någonting. Vi hade ju mycket diskussioner kring det här med ljuset och sådär. Blir det för mörkt i ett parkeringshus och liksom sådär. Men, så det var väl kanske framförallt det, men rent tekniskt liksom när man tittar på det här, att kunna liksom samla, man har ett begränsat utrymme, man behöver inte schakta ut så mycket, ja, men klockrent. Och det blev ju en succé och det verkar ju verkligen funka också. Liksom, så. Tur. Så, va? Tur. Ja, ja. Nej, men liksom det är ju tre jätteinnovationer som är helt nya i det här projektet. Det är mammutpumpen för lockvattnet och det är parkeringshusmodellen och sen så är det de här teamgallerna som inte går hela vägen ner till botten som vi hoppas som vi ska prova ut och liksom vetenskapligt ja, undersöka om det funkar så som vi hoppas då. Sen har jag fått frågan många gånger, är det här den största fiskvägsprojektet i Skandinavien? Jag vet att du svarade Katarina på det, men du kanske kan berätta det här för att höra också. Ja, men den själva slitsvännan som jag har sett på idag, det är den längsta och dyraste tekniska fiskvägen i Norden. Man brukar ju, i Sverige så har vi Stornorrfors då, där man har en kammartrappa som är 300 meter lång. Då. Men liksom, det här är way beyond det. Det är stenålder teknik som Vattenfall ägnar sig åt när de byggde det jämfört med det här. Så kan man säga. Så det är, den är, sen själva projektet som sådan med tre fiskvägar, liksom, det är ju det är helt klart det största fiskvägsprojektet i nordisk historia. Så kan man säga. Ja, jag såg att du svarade Katarina på det, men, ja. Men jag har inte den kunskapen. Så nej, men det är inte lätt liksom, vad som är byggt i Island och Finland och sådär. Men jag körde ett litet förbehåll då. Man vet aldrig liksom. Det kanske är någon... Jag hörde andra kraftverk och så. Hur får man... har de visat något intresse att komma hit och titta? Eller har ni hört någonting av dem så det blir så här på flera ställen? Eller? Jo, nej, men det finns ett stort intresse i branschen och sådär. Och det, som jag har varit inne på så har det varit väldigt, väldigt tufft att möta deadline. Så att vi har haft den här policyn att vänta med besök tills vi har fått det här datumet klart, eller 6 juli så att säga. Så att, ja, intresset liksom, som kommer via mig liksom bara ökar och ökar. Jag får väldigt mycket folk som vill komma hit och hälsa på. För mycket nästan. Liksom. Ja. Så att, man får tänka ut en strategi, för samtidigt så är det jättekul nu. Nu står nästan 400 på kö och vill komma imorgon då, men som inte kan. Och det är klart att vi vill, om vi har investerat så här mycket på det här så är det ju klart att folk ska komma hit och titta. Det är ju självklart, så att vi kommer att jobba med det. Ja, kul. Men det var väl en rolig dag? Ja, det var ju jätteintressant och imponerande tycker jag. Ja. Ett steg framåt. Ett steg för mänskligheten och ett stort steg för fiskarna. Ja. I Siljan. Ja. Hur säger du, Linus? Och, ja, jag vill ha sett lite mer fisk kanske. Ja, vi såg ju en liten, vi vet inte vad det var, men en liten fisk i trappen i alla fall. Det var lite roligt. Första fisken var en brax, va? Ja, som någonsin klättrade i trappen. Det var en brax. Det var en brax också. Största var en öring på 82 cm. Ja, precis. Mm. Nej, men jag hoppas att alla kan ta med sig det här och bara göra så här på alla krafter. Ja, hela vägen ut till Östersjön. Ja, nu är det bara att kopiera ju. Ja. Kopiera klister in. Domarna, det är många domar som förnyar sig 2026, så det är bara på med det. Ja, nu kan det inte kosta så mycket heller när man har ändå uppfunnit. Nej, nu är de ju precis. Så använda samma ljudform och bara... Mm. Är det bara att ta en bråkdel av alla inkomster och bygga en trapp? Ja. Åk dit och titta imorgon.
ni får plats. Ja, som att vi hinner klippa den.